Ja. Jag börjar med att berätta om Karlskrona seniorhusförening. Hör ni där uppe? Ja. Jag ska prata högt. Karlskrona seniorhusförening är egentligen nog inte avsett som en förening som börjar med. Det var ett gäng där då bland annat min hustrus som sitter där uppe var en diskussionsklubb. Folk man kände i Karlskrona och som var ungefär i samma ålder. Och en av dem hade varit på ett sånt här SKL-föredrag. Hon var arbetsterapeut och började närma sig pensionsåldern. Och då höll Gunnar Wetterberg ett anförande om 40-talspuckeln. Hur den skulle få det när de kom in i den där åldern och de skulle efterfråga typ särskilt boende och sånt där. Och han menade då på att samhället är inte beredd på det där. Utan han förespråkade att 40-talisterna får ta egna initiativ för att lösa den framtida bostadsfrågan. Att sätta sig i säkerhet i ett bra boende innan krämporna börjar att sätta in. Och så demografin var ett sånt där inkörsport till det här. Så småningom så bildades det en förening, för man fler och fler hörde talas om den här diskussionsklubben. Så det bildades helt enkelt en ideell förening som heter Karlskrona seniorhusförening. Och den består av nästan 200 medlemmar. Efterhand som vi bygger så försvinner medlemmarna från föreningen och bildar egna föreningar i det de flyttar till. Blev lite överraskad utav jag blev inbjuden, så småningom blev jag ordförande i den här föreningen och fick bli uppringd utav Peter Örn som då höll i den här delegationen Hållbara städer. Och så sa han, vi skulle vilja ha er som ett exempel på en bygggemenskap. Och jag förstod sen att det var ungefär det där tyska Baugemeinschaft som de tänkte på. Och när man började tänka på det så var vi faktiskt det. Och det här är en definition som den svenska bygggemenskapen har skrivit ihop. Vi vill gärna kalla det för bygg- och bogemenskap. För bygg, det är en situation. Och sen är det viktiga att man använder det man har byggt. Och då blir det en bogemenskap. Det här var vårt första bygge. Och här låg ett projekt, och ni som varit i Karlskrona och på Boverket, det låg uppe i ena hörnet av kvarteret Sparre. Och där låg ett badhus en gång i tiden. Och där hade NCC i det här fallet byggt ritat någonting på spekulation. Och det var ingen som intresserade sig för det här, för att man tyckte det låg lite inklämt och sådär. Men Karlskrona är en liten stad och man var van vid andra typer av byggande och boende. Och de lade det på is, det här projektet. Och då föreningen började att höra med en sig, men om ni fixar till det lite grann så att det stämmer med hur vi tycker det ska vara, kan ni sätta igång och bygga det då? Och så plötsligt så fick de 17 stycken intresserade att skaffa lägenheter i det här huset. Och det var ju, NCC är ju såna här försäljningsbyggherrar. Men de
De tyckte det var intressant att det fanns så pass många som kunde stödja det här genom att flytta dit. Och sen så resten av de 10 lägenheterna som skulle bli förändrade, det skulle man lösa efterhand. Det här visar att det är ett problem, till och med ett kostnadsproblem, det här att man bygger så här och så tror man att man ska så småningom samla ihop hyresgäster eller bostadsköpare i ett sånt här hus. Att förmedla en lägenhet i ett sånt här hus, det kostar 50 000 kronor. Och det är ungefär vad 3 kvadratmeter kostar att bygga. Och bara för en sån här skitsak som att förmedla, ta en stor del av det som är kostnaderna. Och sen så en annan sak, det är ju det här att man tar ju och lägger på lite grann riskpremier också om man inte vet vem som kommer att flytta dit. Så att det är väldigt bra att bilda en förening för de som vill bygga någonting. Alltså som ni har gjort här i Göteborg. Som sagt, detta var huset. Vi köpte det på rot så att säga. Och, men vi förvandlade en utav lägenheterna i bottenvåningen som antagligen skulle vara ganska svårsåld för den låg liksom i ögonhöjd. Den gjorde vi om till gemensamhetslokal. Och det är så här med inglasade balkonger och sådär som det ska vara. Det uppskattas väldigt mycket utav seniorer. Vi hade totat ihop en handbok som ni kan hitta på nätet. Det här är vår adress. Och där kan man plocka ut den. Vi håller på att revidera det nu. Efterhand som vi bygger så får vi erfarenheter och så gör vi någonting annat nästa gång. Men stora konceptet i sin helhet, den håller. Ibland så kallar vi det för ett framtidsboende. För att en del sådana här seniorhus, det verkar lite mossigt och sådär. Men samtidigt, det här handlar ju också om att man ska kunna planera sin, i princip resten av livet. Planera sin framtid i det man flyttar till. Vi arbetar mycket med studiecirklar. Ihop med Folkuniversitetet så har vi de som har visat intresse för ett visst projekt samlas. Det tar ju ändå 2-3 år att få färdigt ett hus om inte planen heller är färdig. Så att det blir många tillfällen för studiecirklar. I sådana här småhålor som Karlskrona, där bor ju nästan alla seniorer redan i radhus eller hulsreshus och sånt där runt omkring i stan. Och vi är väldigt dåliga på att veta vad det innebär att bo i ett flerfamiljshus. Så att det behövs. Och det är fina med studiecirklarna och att man får bort gnällspikarna. Eller så blir de omvända. Det är inget kul att flytta till sånt där att man har någon ofta besserwissrar också som ska tala om hur det ska vara. Utan och som inte, ja, helt enkelt, de drar sig undan själva utan att bli förnedrade, hoppas jag. I det här seniorhuskonceptet så är den gemensamma lokalen, det är nyckelresursen. Man kan säga, jag tror att vi inspirerade Barbro Westerholm till trygghetsboendet, för att Boverket passade på, precis som vi var färdiga med huset, passade de på att lägga en konferens i vårt hus. Och där Barbro Westerholm visades runt. Och, så det, man kan säga att det påminner väldigt mycket om det där som kallas för trygghetsboende, som man inte numera får pengar till, subventioner till. Men det är, handlar väldigt mycket om att så småningom så blir man ensam i paret, eller någon i paret kanske inte är lika rörlig och så vidare. Så då är den här lokalen i närheten i huset en väldig tillgång för socialt utbyte. Det är inte särskilt
märkvärdigt. Det är hyfsade möbler att sitta i, några dagstidningar. Vi samlar böcker och sånt där. Men det fina med den är att när man precis kommer in genom porten så ska man titta rakt in i det där. Och så ser man om det sitter någon där, och det gör det ofta. Och så kan man, om man tycker det är skoj att prata med vederbörden, så går man in där eller så går man förbi. Och, men huvudtaget är det här att man det är viktigt att man ser den där lokalen. Jag tycker det är löjligt de här som lägger någon slags penthousebar högst upp i huset. För dit går man inte om man inte är oerhört kontaktsökande. Det här är bara till att slinka in om man har anledningar att gå dit. Det ska ligga i bottenvåningen enligt vårt koncept. Och där kan det se ut sådär att någon har namnsdag eller födelsedag eller vad det kan vara. Så bjuder de på kaffe, eller så sitter man och lagar kaffe eftersom många vill läsa, sitta där och läsa också. Och så har man, ja, det blir mycket matlagning, olika matgrupper. Men det är alltså inget sånt här renodlat kollektivhusmatlagning, att man har matlag och sådär. Utan det är väldigt mycket på spontana initiativ. Där är grytgrupper, soppgrupper och fiskgrupper. Och sen så är det mycket vinprovning, eftersom jag är vinskribent. Och så där vidare. Så att det händer mycket i huset. Och det är någon läkare som kan prata om hur man ska klara sin hälsa. Och så där. Det senast färdiga projektet, där invigde gemensamhetslokalen i fredags faktiskt. Och det är en liten förort till Karlskrona som heter Lyckeby. Och Lyckeby ligger inte så långt ifrån E22, vilket innebär att där är en massa sån här köpmarknader, köplador och sånt där. Så det finns mycket bra service. Sen är det en handelsträdgård som kommunen köpte och då överlämnade till, eller sålde till Karlskrona hem, som har byggt ett äldreboende. Det är det där. Och sen så fanns i detaljplanen två stycken punkthus. Här ligger en vårdcentral. Här tutar många busslinjer förbi. Så att det är idealiskt på många sätt. Och inte minst en fantastisk ekbacke som är naturreservat här med fullt med ekoxar, om man är intresserad av sånt. Det är sån insekt. Vi satsar gärna på den kooperativa hyresrätten. Vi märkte det första projektet som var bostadsrätt, så fick man ett ganska stort ansvar som senior. Och många hade ju lämnat sina radhus och förfallna hulsfredshus för att slippa snöskottning och oro för att köra ut sopkärlen i rätt tid och allt det där, va? Och det är mycket mer. Hade det inte varit så att vi var rätt många i huset, minst de tre stycken, som hade erfarenheter av hus och fastighetsmarknad och sådär, så hade vi fått ett helvete med NCC helt enkelt. Nu är det de som har ett helvete med oss. Och det finns inga hus som blir bra från början. Det är det sorgliga. Och jag kommer till det sen. en låg upplåtelseinsats. Ni vet det där. Och så lånar föreningen ut det där till fastighetsägaren, byggherren, som skonar hem. Och så får man en lägre hyra. Och så gör vi där ute. Lite bekymmer är det, men vi har fått erfarenhet av det nu. Det är ett par stycken avtal som man måste skriva med om man ska blockhyra det här huset utav Karlskrona hem. Men nu tror vi har hittat modellen för det också. Vi kommer så småningom att skriva lite grann om detta. Vi har haft
stor hjälp, både Karlskrona hem och vi, utav Lars Malmgren som är en specialist på det här med kooperativ hyresrätt. Och jag för mig att han sitter i styrelsen för bygg- och bogemenskaper också. Vi gjorde det här som det här huset som just har blivit färdigt som ett projekt inom den här statliga satsningen Bo bra på äldre dag med Hjälpmedelsinstitutet. De hade en rejäl hacka. Och de hade en hacka för, som då min organisation sa, MSA, hade förhandlat fram att en stor del av det ansvaret skulle gå till arkitekttävlingar. Men eftersom jag är arkitekt och vet hur dåliga arkitekter är på ekonomi, och ekonomi är det viktigaste i det här fallet. Menar, hyfsad resurshushållning och sådär, det kan man åstadkomma med hjälp att följa regler och direktiv och sånt där. Men ekonomin är det så få som intresserar sig för. Och där är alltså inte arkitekter bra. Så vi föreslog att vi skulle ordna en arkitekt- och entreprenörstävling. Så att en arkitekt och en entreprenör skulle jobba tillsammans. Och så kunna stå för vad det kostar. En sådan upphandling blev det. Påminnande en hel del om Sabos kombohusupphandling. Vi tänkte oss också så här att eftersom i den här juryn för tävlingen så satte vi in inte bara Karlskrona Hems ledning utan även Kalmar Hems och Karlshamns bostäder. Så vi tänkte att det huset som vi åstadkommer skulle man kunna upprepa på några ställen. Och det är någonting som vi arkitekter hatar för att vi vill uppfinna hjulet varenda gång. Och då hade vi vårt koncept som vi kunde skriva ett väldigt bra program. Och som då bla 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 skriver jag, som då slutar. Det får kosta högst 13 000 kronor. Entreprenadpriset var högst 13 000 kronor per kvadratmeter boa. Och vi kan se så småningom vad det leder till. Annars blir det inte av helt enkelt, för det har vi har inte råd med mer som seniorer. Går det med 13 000? Vi kan se hur prisbilden, nu kommer vi över på det där med ekonomi. Ja, för det första vill jag visa den här bilden som visar utvecklingen på nybyggnadskostnader. Så här har byggandet sett ut sedan 58. Alltså man kan säga rekordåren, miljonprogramsperioden och så vidare. På 60- och 70-talet så låg konsumentpriset och nybyggnadspriset, de följde varandra ganska nära. Sen hände det saker och ting på 90-talet. Då rusade iväg, KPI sjönk. Och tittar man lite närmare på det och renodlar den, så från 1980 så här var liksom sluttampen. Här efter började, då ändrade man lite skatteregler. Man införde moms på byggandet och så vidare. Så att det där skulle kunna förklaras. Men sen därefter, då trodde vi på Boverket. Då satte vi Boverkets ledning. Och då tänkte vi, här efter så kommer det att gå så här ungefär. För det vore naturligt. Men se där, där bara sköt det iväg. Och där finns många förklaringar till detta. Jag vill framförallt se det att samhället abdikerade på något sätt och marknaden tog totalt över. Det hade varit marknad här. Man har sagt att det varit så fruktansvärt mycket subventioner i svensk byggande. Det är också en myt. Nu kan vår egen byggindustri, inklusive oss arkitekter, vi kan inte försörja vår egen befolkning med de bostäder som vi behöver. Utan sen väldigt kort tid så
så betalar ett normal, så måste ett normalhushåll betala upp mot 45% av den tillgängliga inkomsten för att bo. Och för att då tala om seniorer, vad det kan bli om de ska flytta till någonting nytt. Jag pratar om nytt nu. Och den var ner på 25% på, under miljonprogramsområdet. Och den är uppe nu i 45% under miljonärsprogramsområdena. Tidevarv. Det är inte så bra alltid att jämföra med andra produkter. Men man kan ändå säga att den billigaste Volvo skulle kosta nu idag ungefär upp mot 750 000 kronor om du skulle följa kostnaderna för ett nybygge. Men det som är intressant däremot, det är att bensinpriset har stigit nästan som byggkostnaderna. Men ja, hälften åtminstone så mycket som byggkostnaderna. Men att äga och köra bil per kilometer, det ligger under konsumentprisindex. Bilen har blivit bättre, den håller längre, mindre service, alltså och drar mindre bensin och bränsle. Så att man kan säga att de har lyssnat på vad marknaden vill ha. Det har inte byggsektorn gjort. Vi arkitekter har aldrig varit så många. Byggkonsulterna har aldrig varit så många. Det har aldrig byggt så lite. Vad kan det bero på? Jag tror att vi är så fruktansvärt ineffektiva i byggsektorn. Fruktansvärt ineffektiva. Gå och stövla runt i de här byggena som ser hopplöst omoderna ut. Det är intressant att se hur prissättningen steg för steg på en kvadratmeter lägenhet ser ut. När en entreprenör har betalt material och sina löner till folk, alltså självkostnaden kan man säga, då kostar en kvadratmeter storleksordningen 5 500, 7 500. Och när jag visar detta för en husbyggare så oj då, får vi ta ut så mycket? Så jag skulle gissa att det snitt så ligger det nog någonstans där ändå. Och sen så kostar det lite grann att förbereda marken, alltså trädgård och grundläggning och anslutning och sånt där. Och sen så hoppar det till plötsligt. Då ska man ha en vinst, risktag, inte minst risktagaren som jag pratade om tidigare. Att man inte vet, kommer jag att få det uthyrt? Kommer jag att få det sålt? Då hoppar det plötsligt upp där och blir inom ett stort spann. Sen kommer momsen på det och det är man uppe i de här beloppen. Och sen så kommer tomten. Nu har 1 000 kronor kanske verkar lite lågt, men det finns kommuner som inte tar mer. Karlskrona ligger någonstans kring 2 000, någonting liknande i Växjö som är kända. 8 000, det är i Stockholms förorter. Jag vet inte hur det här är i Göteborg. Och sen så kommer byggherrekostnaderna, ovana byggherrar som inte bygger så mycket, de hugger till också. Och oftast är det kommunicerande kärl mellan tomtpris och byggherrekostnader. Och då är man plötsligt upp i produktionskostnader för samma produkt som kan ligga någonstans mellan 18 000 och 35 000 kanske. Och sen så, och då är det en hyresrätt. Sen så ska man sköta upp de som kan köpa bostadsrätter. Då är man plötsligt upp i de här beloppen. Och det här låter man ske, ingen som kollar, alla tror att det ska kosta så mycket, det ska det inte. Och vad är orsaken till detta? Jag tittar på en normal svensk byggarbetsplats, den är ganska ny.
De har börjat att täcka över byggmaterialen sen en 10-15 år tillbaka. Men nu vet man inte vad som ligger under de här försäljningarna. Fredrik Fribli kallar det för världens dyraste memory-spel. Man springer där och så glömmer man att det ligger en packe gipsskivor där och så beställer man nya. Och helst åker två stycken byggnadsarbetare in och ska köpa dem där. Och dricka kaffe samtidigt. Arbetsplatsen ser ju liksom mer ut som ett slagöl. Vi lät i Boverket professor Josefsson här på Chalmers ut och titta med sina elever ut och titta och följa. De var alltså inte praktikanter på byggena utan de studerade vad som hände på ett bygge. Man kommer fram till att ungefär 20% av alla hålltagningar sitter på fel ställen. Därför att man har så oerhört dåliga samordningsinstrument. Och vi tror att vi ser så smarta ut när vi sitter som arkitekter framför de här skärmarna. Men då sitter någon annan med ett annat system någon annanstans i konsultbranschen. För ledningar, någon annan med rördragningarna och någon annan med konstruktionerna. Allt detta innebär att 47% av det vi betalar för dem som för oss som tomtar omkring på en byggarbetsplats gör nytta för pengarna, gör att produkten höjs i värde. Resten är bara, som Per-Erik Josefsson säger, rent slöseri. Och det ska då vi hyresgäster betala och bostadsköpare. Om efter 95 man hade börjat att följa konsumentprisindex igen, vilket menar, alla andra industrigrenar har pressat sig under. Menar, en tjock tv på 1980-talet den kostar mer än vad en platt tv kostar idag och så vidare. Men i vilket fall som helst, man skulle kunna tänka sig att om man följde åtminstone konsumentprisindex, då skulle ett hushåll idag kunna få en bostad som innebar att man kunde ha 20 000 kronor mer i plånboken efter skatt. Och det är mycket. Och jag säger så här att vi i byggsektorn, vi snyltar på all annan industri genom att all annan verksamhet sjunker priset i reella termer medan vi bara ruffar åt oss av det som andra industrier gör. Och jag tycker det är så konstigt att man klagar då från näringslivet till exempel i Stockholm, Göteborg och Malmö och säger att det byggs för lite, det gör att vi inte kan anställa folk, få sjuksköterskor till våra sjukhus och så vidare. Nej, man ska sikta in sig på syndabocken i det här fallet, det är byggsektorn helt enkelt. Som av en tillfällighet så det blåa, det är kurvan för hur räntan har sjunkit. Och det ser ju då lite lustigt ut att efterhand som räntan sjunker så stiger byggkostnaderna. På den tiden jag var aktiv som arkitekt, då ojade man sig när räntan låg på 12-13% och den kan mycket väl åka upp där igen. Då ojade man sig över att kreditiven de kostar 23%, alltså byggkreditiven. Nu snackar man inte om de kostnaderna längre. Men då var det en väsentlig kostnad. Och ändå bygger man billigare än vad man gör idag. Jag tycker den här är lite anmärkningsvärd och ful kurva. Så då ska vi komma vidare. Att vi måste börja att tänka industriellt. Och det gör man inte i byggsektorn. Utan saknar man en låda skruv så åker två stycken till en byggmarknad och köper en låda spik med en pickup som det står NCC på eller någonting annat. Så köper de fel också. Nej, men alltså lite grann så här är det. Jerker Lessing i Lund har doktorerat på det här med industriellt byggande och
Jag tror att Boverket översatte hans avhandling. För det är också ett problem. Alltså, bra byggforskningsrapporter, de skrivs på engelska. Det finns inte en kotte i byggsektorn som läser engelska. De läser ju inte ens svenska. Då ska man då läsa engelska. Så att Boverket översatte den här. Och det är faktiskt en liten bibel i hur man ska tänka industriellt. Den påminner väldigt mycket om det här med Toyota-modeller med Lean Construction och det där. Och den är vedertagen som modell, vet jag, här på Chalmers och kanske den förnämsta institutionen i det här, inom det här området, Lunds tekniska, eller Luleå tekniska universitet. Det här är en bild från en husfabrik uppe i Piteå, Lindbäcks bygg. De bygger volymer i trä som de staplar. Och de har det, en av de modernaste fabrikerna som man kan se i världen. Där finns en konkurrent och den ligger i Estland, Kurumaja, som ser ungefär likadan ut. Och där står man, som Stefan Lindbäck säger, där står man på verkstadsgolvet och bygger sjätte våningen. Och tänk efter detta. Då ska då en jobbare på ett normalt bygge springa upp på rangliga stegar och sen så ta sig ner igen. Och så har glömt någonting. Och har man glömt någonting, ah fan, det är nog inte så viktigt. Vi sätter en sån här skruv istället. Och så rasar kaffehyllan första gången man belastar den. Och det behöver inte bli... Så vi arkitekter säger, ja men... Vi ska ju vara kreativa, vi ska uppfinna hjulet varenda gång. Säger vi inte, men här har då till exempel Nyrens byggt i Vällingby. Hela Vällingby centrums bostadspåbyggnad på de före detta parkeringshustaken. Det är Lindbäcks konstruktioner, det är Nyrén som har ritat det. Jag tycker det är intressant också det som nu Sabo håller på med, nämligen kombohusen. Att man gör upphandlingar. Och man ligger ju på de här beloppen som är... jag tycker de är vettiga, men det går att pressa dem. Ingen tvekan. Vårt hus i senaste hus som vi invigde nyligen, det är ett enkelt punkthus med enkla, rekorderliga tvåor och treor, ingenting annat. Badrum som är de bästa man kan göra idag. Och rejäla sovrum, det är det viktigaste. Sovrum och badrum, att de har mått så att man kan framåt ta emot hemsjukvård till exempel. Så här såg det ut på arkitektens skisser. Och så här ser det ut nu. Här lyckades vi klara det med en produktionskostnad. Då allt är klart alltså. För 24 000 kronor. Snittet för Sabo produktionskostnad för Sabo. Inte i storstäder, för där är det oerhört mycket högre. Men i typ residensstäder, en ganska, där det fortfarande finns en efterfrågan på bostäder. Den ligger på 29 000. Vi klarade på 24 000. Inklusive varm garage. Vilket då anses vara lite rekord. Men det var en noggrann upphandling. Och det var en upphandling där arkitekten fick föra dialog med entreprenören samtidigt. Jag kan inom parentes säga att de övriga tre arkitekttävlingarna, de lämnades in men har inte blivit någonting av det. Det här är åtminstone blivit någonting av. Och här skymtar man äldreboendet och som då har en fantastisk trädgård som man kan titta på, förutom reminiscenserna av handelsträdgården. Som man också har som utsikt. Och det invigdes i fredags och ordförande i Karlskrona hem, han hade med sig spaden som han invigde, tog första spadtaget med för två år sedan. Och här var det lite snittar och
och lite cider och pressuppmärksamhet. Och Karlskrona Hem, de överlämnade en check för att inreda den här gemensamma lokalen på 40 000 kronor. Och det kan se väldigt generöst ut. Vi fick 100 000 i vårt hus av NCC. Men betänk då att vi hade själv förmedlat 17 stycken lägenheter av 50 000 kronor styck. Det var ju rena vinsten för oss. Jag är bekymrad för oss i byggsektorn. Vi betraktas inte som seriösa. Och jag blir förbannad varje gång jag ser Gert Wingårdh stå och hitta sig i TV med de här drömhusen. Varför kan inte säga till på skarpen och säga sådana här hus, så här går inte till att bygga hus. Då tror folk att senast så var det liksom en husgavel som är på falla. Och vi måste liksom komma ifrån det här att vi är fuskbyggare, och alla andra näringsgrenar tycker att det är en efterbliven bransch. Jag tror vi måste skärpa oss. Tack.